Anton Lagerblad. Sista pojken. Ja, nu får ni tränga ihop på 28 och gå. Är nej, du får nog in ett. Du får in ett, Anton. Jag får fan se. Nu kommer han. Nu är det fullt här bak. Nej. Varför ska jag som är längst sitta bak? Egentligen skulle jag sitta där, för jag är kortast av alla. Mm. Ja, men jag kan köra. Så ja, har du börjat övningsköra, Edvin? Jag har övningsköra på Edvin för 2 år sedan. Ska ju köra upp så tidigt snart som möjligt. Ja, gott. Jävlar. Min lärare tycker att jag är tillräckligt bra. Så. Mm. Jag kan drifta. Mm. Vad jävlar. Han har truckkort. Nu står vi här på tågstationen och vi väntar på tåget som ska ta oss till Karlstad. Och sen så kan vi ju åka till lägenheten ändå. Här har vi gänget. Tja! Edvin har köpt godis som vanligt. Edvin har köpt godis. Okej, Edvin, vad var det första du gjorde när du kom till stationen? Ja, det var att köpa en, Spurt. Sportlunch och dricka, ja. Det är prioriteringar där. Ja, men vad fan, måste ju ha lite att käka på. Ja, man måste alltid käka något. Ja, nu vloggar det också. Ja, dubbelvlogg. Ja, vi får ha dubbelvlogg här sen. Vi får växla mellan de här klippen sen. Inception. Inception, ja. Där har en annan vinkel på Anton. Nej. Vi kan göra dubbel så här. Ja, okej. Okay. Så där. Ja. Det är kött på jysk. Ja. Ganska säker på att det är roligt. Soppa! Ganska säker på att det är roligt. Alltså, vi ska sätta på Gwent-musiken och vet, och sitta och spela, har jag tänkt. Nej. Jo! Jag vill inte någon ska röra mina. Okej. Okay. Well, fucking bad, vi har redan gjort rört också. De har collection value! Det har de faktiskt. Det har de, vet du. Om du verkligen är rädd om det kan du sälja dem för väldigt mycket om ett litet tag. Hoppa ut i rösten. You ruined my moment. Vad fan? Kanske lite tillbaka. Jag ska ta min flickvän. Det är ganska bra. Är det bra nice. Med det? Ja. Det är ju bra. Det är gubbsnack. Vad vill du? Vad vill du? Men ger. Ska du inte ta ger? Men du förstör hela bilden. Ja, förlåt mig. Här har vi en bra att nysa med. Bröllop. Brillo. Bröllop. Där han. Bröllop. Var tog han vägen? Tjena. Vad gör du? Jag ska swisha dig pengar. Ja, ah, tack. Jag vet det. Yeah. Anton, ska du sitta och titta mot fönstret, Anton, så att det ser deep ut? Det blir en fin film nu. Ja, precis. Det är faktiskt en väldigt bra film. Varför gör du inte som jag? Åker här. Ja, gör som Anton och åk tåg. Kolla bara utsikten. Ja. Det sparar vår fina natur. Kolla molnen, de är ganska fina. Nej, men Edvin, det är ganska nice. Ja, han ser väldigt trött ut. Alltså, jag har inte tänkt på Alvin, han sitter ju faktiskt där. Yeah, Wins Fontaine. Jag jobbar. Är det? Jag är så jävla glad att han är lite tidigare. Det är bara en halvtimme. En halvtimme. Slapp ju städa. Ja. Jävlar, där kom det ett tåg. Det gick extremt snabbt. Tänk om vi hade stått på den där tågresan. Oh shit. Då skulle jag varit en köttbulle. Ja, men det är du redan. Nej, men för det är så. Jag har inte fått någon mail om buffén. Nej. Vi diskuterar käk. Ja. Mm. Och nu är det dags att åka. Ja, nu drar vi, hörni. Jag har gått ett litet tag nu, så det var skönt att komma iväg. Men Anton, vilken var det? Ja, evenemanget. Ja, evenemanget, okej.
De la upp först ett schema och sådär, sen bläddrade jag bara lite så här när jag stod och väntade på er. Du är i Väse. Ja men det finns så mycket att göra i Väse. Ja. Finns det inte skit att göra i Väse? Jo. Mer. Du kan gräva i jorden. Sponsor oss. Mer sponsor. Ja. I'm funny. Nej. Ja, han är ju rolig, eller hur? Oj, vad rolig han är. Ja. Vi kör lite roadtrip-bilder. Åh, den här var fin. Man fixar allt det. Ja. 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 Vad fan är det så? Jävlar, varför fan är mig? Var är vi? Vi är i Stockholm. Jävlar, det var snart. Vi tog fel tåg. Vi åkte fel håll. Ja. Tja. Fast du vet, det här är Elon Musks... Vad heter det nu? Den där jävla tube-grejen kommer. Då skulle det kanske ta så här lång tid att åka till Stockholm. Nästa station, Välsviken. Välsviken. Vad nöjd! Jävlar, vad nöjd! Jag tittar på naglarna, Anton. Ja, jag har inget att filma, så jag filmar Brollo. Brallorna. Brollo montage. Skriv datum på. Pösta. Oh shit. Björn Jönsson. Drick. Mm. Nej, det kanske... Vad var det som... Nej, ska vi ha? Länge sen. Ja, upp. Så, då är vi i Karlstad. Och vi är på väg mot lägenheten. Då ska vi bara... Gör oss i ordning lite och sen ska vi dra på galan till Nordmaraton. Som börjar 5:00 och nu är, ja, vi har lite tid på oss. Så vi får se, det blir kul. Eddie, ja. Du blir medlem, då kan du få smör för 25 spänn. Det känns väldigt bra, jag tror jag ska slå till. Ja. Gör den ni också, hashtag inte sponsrat. Det här är inte reklam. Nej. Nu är vi i lägenheten. Vi har äntligen kommit fram och ni som såg förra årets vlogg känner nog igen det här stället. Bara där vi har en ny man med oss här, han heter Anton. Och han är fin. Här står Alvin och tittar ut, han brukar göra det på fritiden. Ja, det är jättefint här. Oj, oj. Men vad säger du, Alvin? Ja, ganska snygg utsikt då. Ja. Vi ska någonstans hit va, eller hur? Ja just det, vi får ju återskapa det här. Förra året så pekade jag ut vart jag trodde vi skulle. Och så pekade jag typ dit. Och sen så var det egentligen typ dit. Ja men det är i alla fall inte dit. Nej, så... det är lite rätt väderstreck. Ja, precis. Nej men jag trodde det skulle regna här, så det känns ju skönt att det inte gör. Hoppas det inte gör det imorgon. Nej, fast vi är ju inne hela dagen så. Ja, och jag vet det, men liksom surt att gå i kostym och så för er och liksom blir nedkladdad. Om ingen har paraply. Nej. Nej. Det är amatörer. Ja, precis. Amatörer och paraply. Ja. Ja, nej, men vi ska väl bränna lite tid, sen så är det nog maraton. Så ja. Jag höll på att packa upp lite grann. Och de där sitter och snackar Gwent-kort. Ni som gillar Witcher 3, ni förstår vad jag menar. Vi ska spela lite Gwent sen också. Vad har ni för kort, grabbar? Du är för tjock. Jag vill inte ta dina feta fingrar på mina kort. Vad sa du? Tycker ni att jag har feta fingrar? Han har Nilfgaard och Northern Realms och jag har Skoyatel och Monsters. Så ni har alla fyra originalsets? Yes. Det gillar vi. Ja. Jag kan väl ta en rundtur för det som vi missade förra året. Så här ser det ut i alla fall. Här har vi... sovrummet, där två av oss ska sova, förmodligen Alvin och Edvin tror jag. Här har vi utgångsdörren. Här inne har vi toaletten för er som är intresserade av hur det ser ut. Det är jätteintressant, jag vet. Lite bilder och shit. Och sen har vi köket här, så vi sitter och äter frukost. Det där är nog Edvins hörlurar tror jag. Ja. Ganska basic, men det är riktigt mysigt här tycker jag. Och bara övernatta och kolla film och så. Ikväll blir det pizza också.
Så ska vi kolla på Lord of the Rings 1, för jag har inte sett de filmerna. Jag vet att jag borde skämmas, men I'm sorry. Ni kanske vill se hur jag ser ut också. Jag glömmer att jag filmar mig själv. Ja, du bara, ja. Yeah. Vi snackar mat här nu. Igen? Ja, alltså Anton och jag är ganska hungrig. Ja, men för fan, lägg av grabbar. Ja, men så vi tänkte vi kunde gå och ta en shrisky hamburgare på McDonalds. Hörde ni vad Anton sa? Att jag är tjock. Så jag... Ja, men det är så att vi är jävla mycket lägre än dig, va? Så vi har mycket mer energi. Jag ska trappa. Trappan, är du seriös? Glöm det. Ja, okej, det gjorde han. Bye bye. Edvin, vi är tjocka män, vi tar inte trappan. Vi är stolta över våra magar. Fast han är tjockare än oss. Anton, ja. Han är tjockare än mig i alla fall. Yeah. Det är han faktiskt inte, vet du. Vad väger du? Lämna min fix på kameran. Okej. Okay. Yeah, weird guy. Weird guy is back. Åh, ska vi återskapa? Ja. Det blir lite cringe. Delt. Men vad fan, ah, tjena. Va? 1, 2, 3, 4, 5. Okej, den funkar. Godnatt. Ibland får man ju fan dumhet, stil och bröd och mjölk är det vi ska ha nu. Sen ska vi kolla filmer om det finns några, eller hur Anton? Jaha, det där var ju jättesnällt mot kameran. De har väl inte gjort dig någonting, tittarna? Yoghurt och... Drick yoghurt. Ja, där har han. Han har yoghurt där. Jag menar mjölk. Tar du det? Mjölk? Vad fan? Det är ju Värmlands mjölk, supportar jag. Ja, men Värmlands... Det har vi riktiga skit. Inte fet mjölk. Fet mjölk dricker jag inte. Ja, mellanmjölk det funkar, men inte fet mjölk. Nej, jag vill ha lätt mjölk. Nej. Han hållde väl i lättmjölk? Fel på er. Inte fet mjölk! Ja, mellan är bäst. Mellan är bäst. Lagom som alla svenskar brukar säga. Ja, visst är lättmjölk bra för oss smala människor. There is a reason for your weight. Ja, eller hur? Jag dricker inte ens mjölk. Och dessutom så har inte fett i mat någonting med fettet man har på kroppen. Nu är det så här att fettmjölk eller drej smakar rätt äckligt. Så att... Nej, det är det smakar för kraftigt. Vet du vad som är jävligt gott? Mjölk ska vara friskt, inte tjockt. Vet du vad som är jävligt gott? Nej. Mjölk. Blandad med ren grädde. Okej, vi vet varför han är tjock nu. Ja, men kolla. Vi har inte... Vi vet så väl, mjölk. Det här har just någonting med... Fuck you, Edvin. Fuck you. Be right back. Kaffe, så vi får dela på det. Ja, nu har vi varit inne på PKs. Vi hittar inga jättebra filmer. Helt okej utbud, men vi tänkte vi dra till ICA nu och kolla. Jag ska ha monster också om det finns. Jag älskar monster. Sen så ska vi upp på lägenheten igen och byta om lite och sen är det nog maratondags. Och grabbarna här, de har lite PKs. Ingen sponsor här heller. Är det verkligen en rätt person att kalla mig tjockis? Ja, du kan köpa den här. Det var det inte alls. Mm. Nej. Du är bra på skådespel, det är därför du är förnekad. Ja. Ja, jag fick ju tag i mina monster, ja, så att det är nice. Vem är tjock? Jag behöver inte förneka det, bara för att jag blir cranked av när det händer. Men jag är inte tjock, jag är normalvikt. Det är han inte alls, titta på honom. Han inbillar sig saker för att han ska må bättre själv. Vad fan är det där för jävla kärl? Ja du, jag vet inte. Albin? Albin? Kom! Pappa! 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 Du, vad är det för jävla tält där, pappa? Ja. Yeah. Vad är det för tält som står där, pappa? Det är det globet, miniglobet. Bra, pappa.
Vill du leka med mig, pappa? Jo. Vill du dricka whisky? Nej. Nej. Okej, vi ska snart gå till arenan för Nordmaratongalan. Och så att vi håller på att göra oss redo här nu. Vi ska gå om 10 minuter antar jag. Vi kan ju kolla och se hur det går. Okej, här har vi Eddie. Så tar vi ut det. Är du redo? Ja, jag tänkte precis vlogga. Tjena. Ja, men det gör jag redan. Är du redo? Känner mig fräsch, stilig. Vad tråkigt, okej. Ja, okej. Anton, är du... Känner du dig redo? I'm ready! Ja. Woo! Vi gör oss redo där. Så där nu gör vi oss redo för Nordmaraton. Vi är på väg ner. Så åka hiss nu. Så ja, det är jävligt spänt. Det är bra att du skottar lite. Vi får se hur det går. Tre chanser. Två chanser till Stockholm. En chans till publikpriset som då blir en publikfavorit. Det är inget mer speciellt egentligen. Men en publikfavorit är bra för då har folk rösta fram. Det är en bra odds. Det är tre av... Det är 16 bidrag, ja. Precis. Jävligt bra odds. Ja. Jävlar, jag ser mig själv. Ja. Men vi hörs när jag har något mer att berätta. Ja, nu är vi på väg neråt här. Ni kanske minns detta från förra vloggen. Det var ett år sedan nu. Nästan exakt ett år sedan. Och nu är han med från början också. Fy fan, ja. Det blir jävligt roligt, hoppas vi vinner. Ja, så det blir kul att se vad folk har för bidrag. Det är också kul. Det var ju en film där som hade 50 000 i budget. Ja, precis. Ja, men ja, den är inte med i Nordmaraton. Nej, men den är med på lördag. Ja, imorgon då. För nu är det fredag. Och ja, 16 bidrag. Tre chanser att få någon typ av pris. Två chanser att åka till Stockholm på SM. Och ja, ni får väl... Jag tror vi har fina chanser. Ja, jag tror det. Alltså, jag är väldigt nöjd med vårt bidrag faktiskt. 24 timmar tyckte jag var väldigt bra av oss. Ja, det där menar. Men sen får man ju inte vara för kaxig heller, för man vet ju aldrig. Man ska inte vara för bra, då borde man gå på sviken. Precis. Vi är bara här för skoj. Ja, vi gör det här för vi älskar film. Så att... Ja, och du vill utveckla dig. Precis. I filmskapen. Precis. Jag kommer inte bli det här. Jag kommer bli. Nej, men du är med i alla fall. Jag kommer alltid vara med, vet du. Ja, det är bra. Fast när du är i Norrland får jag åka långt. Yes. Så då har jag lägre till Umeå, jag kan låna ut. Ja. Ja, nu är vi halvvägs tror jag. Här är vi donken. De här grabbarna ska ha lite donken, hörde de. Ska ni ha donken, grabbar? Jag vill gärna ha, för jag är faktiskt lite hungrig. Men... Ja, det är ju skrällledning. Ursäkta mig att jag är hungrig då. Där har vi grabbarna, de är före oss. Lite kaxigt alltså. Anton och jag, vi snackar om livet, men de bara, nej, vi måste till filmen. Jag menar nog maraton. Ganska trevligt i Karlstad. Egentligen. Sola i Karlstad. Helt okej ställe alltså. Det är en liten uppgradering om man bor i Kristinehamn. Sola i Karlstad, vet du, jättetrevligt. Ja, vi får ta det. Här får ni köra bilen. Okej, nu är vi här. Ja, jag och Edvin är här. Ja. De segar sig och kommer efter. Men det är dags att gå in. Är ni taggade? Jag är riktigt taggad, nu får vi se om det går. Ja. Vi ser. Vad är klockan tror jag? Kvart i tror jag. 10? Ja, 48. Ja, men det... 12 timmar att bränna. Nej, vad säger jag? 12 minuter. Herregud. Vi kanske ska sätta oss på den där bänken lite då. Den bänken? Ja, det börjar ju åtta. Ja, det kan jag för sig kanske bättre. Kan, om vi kan sätta oss någonstans. Ja, vi kanske kan grabba en plats. Ja, vi går in då. Hej Edvin. Tja. Tittar du på schemat? Ja. Här. Det är bara en och en halv timme. Ja, men det visste vi redan. Ja, okej. Okay. Det hade inte jag fattat. Vad är det? Fast det hade jag ju kunnat räkna ut från en bara gjort lite matte då. Ja. Fem minuter per film. Jag saknar min smutsiga Kia. Jag är programguy igen. Och så är det för imorgon. Ja, men det där är bra. Men jag tar det. Så kan jag vara... Där har du om The Square. Den filmen ser kul ut. Mm. Ja. Nu är vi här i alla fall. Vänta, fuck, det är paraply i taket. Nej, grabbar, jag blir ganska offender av den här paraplyen när vi går. Ja, det är bäst vi gör det. Ja. Nu är vi här inne. Nordmaraton. Här har vi arenan. Och... Vad var det där? Vår film. Vi är med. Vi är godkända. Nu kör vi. Nu sitter vi här. Nordmaraton 2017. Vi har inte ställt upp här förut.
Men vi är taggade. Det är nice. Det är vi. Jag gissar på att Dine With Me kommer att vinna det här. Du har inte ens sett den, Edwin. Nej, men jag gör en vildgissning. Okej. Okej. Det är det som var poängen där liksom. Det är rätt stort här, ni som inte kan se. Nej, det här blir mäktigt. Här kan ni se allt som finns då. My heart will go on. Världens ljus efter klokensam. Rädda Jeppe. Inspecula Vanias. Spelfilmen, häftig mordgåta. Total Entertainment, Mindsnap, Stories, Agera, Dine With Me. Vad var det där? Den låter bra. Fuldans, En annan verklighet. Nu, det där låter väl bra? Kommer på bio. Vad var det där låter riktigt rolig? Jag gillar han Arnold. Mm. Ja. Nej. Kommer det mer folk här? Ja, men vi får väl vänta på att köra igång. Okej, Edwin. Och Edwin. Ja. Det är 3 minuter kvar, är ni taggade? Ja. Mest taggad för, vad var det där? Ja, den är ju väldigt dålig. Rösta på den om ni är här. Jag är ganska för den här hashtag ensam. Det känns som att jag kan relatera till den. Det här är väldigt stort. Efter, mindsnap, jag kan eller alltså det är, rummet är väldigt stort. Låt som rip-off. Vad är det jag menar? Men det är kul för det är mer än förra året. Mm. Det är riktigt roligt. Jag rekommenderar er väl att komma på det här. Mm. Nu kan ni ju inte nu då, men... Håll koll på Nomaraton och filmmörnen, det är riktigt nice. Mm. Nästa år, 2018. Det är trevligt. Vi kommer vara med då också. Vi vill se er här. Ja, det blir vi nog. Ni kan träffa oss. Jo. Nästa år. Kanske inte vill det, men jag vill. Juryn tycker lite si och så såklart då. Så allting är ju tolkningar, som ni förstår. Nu kanske inte jag ska stå och babbla så mycket mer eftersom vi hade så många filmer. Och om vi ska hinna visa alla filmer. Så tänker jag att vi börjar. Jag presenterar filmen och vilka som har gjort filmen efter filmen. Men vi kan börja. Varsågoda. Gott med macka.
Och nu är det omröstning i publikpris. Eller nej, ja jo, publikpris. Och sen så kommer juryn. Folk skrattar lite åt vår. Ja, vi får hoppas att det här går bra. Men oavsett hur det går nu så har det varit riktigt roligt. Och vi ska ställa upp det här nästa år, anser jag. Och folket här, sköna personer verkar det vara. Faktiskt, där sitter Anton. Jag är ju mer nervös. Så att... Nej men oj, jag är så jävla nervös. Nu står de här och räknar röster till publikpriset. Som vi vinner. De har samlat in alla röster nu. Så vi får se hur det går. En av jurymedlemmarna, Amalia Linninger, som är kulturproducent och som håller i kulturnatten, kom precis in och rusade och sa: jag måste sticka, ni får ta hand om det här. Men Amalia Linninger är hon som driver arenan bland annat. Och hon har tillgörat filmproducent. Och Tom, jag kan väl tänka mig att du kan få presentera dig själv lite då. Ska jag göra det? Jag heter då Tom Loftrud och jag är filmlärare på Säffle musikskola. Ja. Ångrar du dig nu när du ser filmen i efterhand sådär, vad du har valt? Ska inte vara så den här gången. Ja, det kan jag säga. Jag ångrar aldrig någonting. Den perfekta mannen. Står han där, Robert? Nej, jag tyckte det såg som han står och vinkar. Det är Robert liksom. Ja, men Robert håller i filmhörnen som är imorgon. Alltså den dag proppfylld med filmer från klockan 10 på morgonen. Ska vi se om jag inte visar förväg här. Återigen, fantastiskt jobbat allihop. Vårt uppdrag här i juryn var ju att nominera då två stycken bidrag som ska gå vidare till en final i Stockholm. I sig själv. Millennium Falcon för Stories. Teamet också. Ja, då vi har tre medlemmar i Stockholm som väntar på mig där. Så kommer bli glada. Ja, jag tänker att vi... Lite biobiljetter där också, ja. Lycka till i Stockholm. För oss samman. The Original Gangsters, en annan verklighet. Okej, ska jag ta publikens pris också? Då ska vi se. Okej, så att det blir Oscarsgalan här nu, eller så fel vinnare. Ja, just det. Okej, då ska vi se. Vinnaren av publikens pris blir, ja, ni får komma ner igen. Original Gangsters. En annan verklighet. Så, då är vi klara med Nomaraton för idag. Det var väldigt kul att se på alla filmer. Det märkte att alla har gjort ett väldigt bra jobb och alla har lagt ner sig väldigt mycket. Så stor eloge. Stor eloge till alla som var med och ställde upp. Och grattis till vinnarna också. Okej, Edvin, vad tyckte du om det här då? Ja, jag tyckte vad säger du om kvällen? Alltså jag tycker att det var riktigt bra filmer. Väldigt många som var extremt bra. Ja. Speciellt en av jurybilarna, Stories. Den var en av mina favoriter, men jag röstade inte på den för att det var en som tyckte var lite vassare. Ja. Men den andra, ja, jag kan förstå varför den vann, men inte något jag skulle ha valt till en vinnare. Men ja, den vann ju också publikpriset. Ja, precis. Och ja, visst, kanske. Ja. Inte jag, den jag röstar på, men folk har ju sina åsikter. Jävlar, kolla vad snyggt det är, hörni. Det regnar också, är det sol. Jävlar, anamma. Det här var ingen dålig shot. Fan, grabbar. Ja, som Alvin sa så vann vi tyvärr inte. Det är väldigt synd, men
Det var roligt i alla fall, tycker jag. Och jag är nöjd med vår sketch. Filmer med. Ja. Som fan. Nu ska vi äta pizza för att trösta oss. Ja, då började det hagla när vi skulle gå till lägenheten igen. Så att, ja, det spörregn och hagel. Vad tycker vi om det? Ganska så jävla fucking pissed off. Mm. Så först kom vi ut ur det här. Och allting är helt okej. Ja, ganska okej väder. Ganska snygg, fin helg menar jag. Eller fint, vad heter det? Kvällsväder. Och sen kom vi ut. Och så är det fortfarande bra väder. Och sen så är det... Ja, sen blir det hagel och spörregn. Så våra kläder är ju väldigt fina. Vi är lagom blöta. Det börjar ju haga som en idiot. Är det bara för att vi förlorar eller för att vi ska må dåligt över det här? Herregud. Oh well. Vad säger Anton? Va? Vad säger Anton? Fan, skjuts alltså på 4 kanta fram. Ja. Det blir för 6 kanta fram. 4. Så där, då är vi äntligen tillbaka i lägenheten. Det tog ett tag att komma hit. Det tog... Ja. Först när vi... Hej Anton. Hej. Jo, först när vi skulle gå ut i arenan, som jag sa, så var det fint väder, härligt kvällstemperatur. Så började det hagla och spöregna. Då stod vi under en vägg och skulle gå över gatan. Så tänkte vi att nej, det regnar så mycket, vi kanske ska ta ett paraply. Har vi paraply? Nej. Okej, kan man köpa paraply? Ja, för det kan ligga en galleria i närheten. Säljer de paraply? Vet inte, men man kan ju kolla. Då gick vi in dit. Sålde de paraply? Nej, det gjorde de inte. Då, ja, vi har inget annat val. Så vi gick till lägenheten då. Då hade det lugnat ner sig lite grann. Det regnade fortfarande lite. Nu är vi i lägenheten och vi ska byta om. Och duscha lite. Sen ska vi gå ut och äta. Och i alla fall få något kul. Nej, Biltema time. Fan eller? Oj, visa spel tror jag. Hitta Elvis tror jag. Biltema kör. Biltema kör. Alltså, köper inte min mat. Vi är blöta. Men vi måste ha pizza. Ja. Och det är värt det. Ja. Sen ska vi spela Gwent. Och sen kommer vi spela. Bara riktiga jävla nörden. Japp. Vi ska spela Gwent. Sen, Lord of the Rings. Nej, men det blev en liten twist. Vi trodde inte det skulle bli så här idag, men ja. Trappen. Fast nej, fick du med dig extended? Men jag säger som jag gjorde förra året. Nu taggar vi filmörnen. Det var bara extended. Det är ändå där vi har varit. Jobbat för hela sommaren. Så vi får, ja, vi får väl se hur det går. Hashtag Sebbestax. Så där, då är vi ute igen. Och där har vi en fotobombare. Vi ska gå och käka. Och vi är något annorlunda kläder här vid Eddie. Ja. Lite skillnad från förut. Men nu har jag i alla fall, det har slutat regna nu i alla fall. Så det är alltid något. Det är pizza i alla fall. Pizza. Oh. Nu är vi på pizzerian. Ja. Oh. Edvin ville ha, jag ville ha Sprite, men då ville Edvin ha en cola också. Så han tog båda två. Det är Brollo i en nötskal. Det kommer med en Biltema-kultröja också. Oj, nej, alltså, jag är hungrig, jag är trött, samma, jag orkar ingenting. Så, nu sitter vi här på pizzerian, vi ska få lite mat, jag är väldigt hungrig och trött, så att det lär nog hjälpa med mat, lite grann i alla fall. Och ja, vi sitter där och väntar på maten nu, sen ska vi äta och sen ska vi till lägenheten och... Ska vi ta det lugnt, antar jag. Det här är god mat, eller hur? Det här är god mat, eller hur? Lite man kör. Det här är god mat, eller hur? Det här... Oh. Vad nynnar du på? Victorious intro. Ja men för helvete.
Ja, här har vi Edvin Sarenhag. Svamp av fika. Svamp av fika. Vi har nyss käkat pizza nu. Så ja, nu ska vi hem, eller upp till lägenheten. Jag och Edvin ska spela Gwent Anton dissa oss, tänkte vi kolla på Lord of the Rings, tänkte vi. Hela Stockholm ser med krön och skrön. Jag bryr mig inte ett skit. Ja, då är vi tillbaka i lägenheten igen och ja, vi har alla ätit, alla är mätta, för de där pizzorna är väldigt mättande, det vet alla som har provat att äta någon. Nu ska vi spela ett spel och så ska vi se film och sen ska vi lägga oss så att vi är redo för filmaren imorgon. Den börjar klockan 10 och vi ska väl se till att vi är där ungefär klockan 10. Det är väldigt fint ute. Kolla här bara. Ljusen. Det blir väl fint med lite filosofiskt sådär. Det skadar väl inte. Vi nu har spelat Gwent. Yeah boy. Han höll på att göra sina kort. Och jag ska göra mina. Jag önskar mig lycka till. Jag har vunnit 2 gånger, nu sitter de och spelar. Jag är ganska bra på Gwent, har jag lärt mig. Och Alvin, han studerar filmörnen för imorgon, vad det är för någonting. Ja, det är kul att ta reda på vad det är för olika sorters filmer och varifrån folk kommer och vad de handlar om. Ja. Jo, det är nice. Johannes Brost är till och med. Så det blir kul. Gröllop heter den. Var det tungvikt eller supertungvikt? Det är tungvikt. Tungvikt? Oj, då är en ganska ung här som gjorde den. Ja, men det är nice. Det ser vi fram emot. Nu tittar vi på Sagan om ringen 1. Jag har inte sett den. Så att... Du gör lite efter. Ja, jag vet. Fuck you. Så... Ja. Nu kommer kolla. Jag tyckte den var bra. Anton ligger där och halvsover. Ja. Yeah. Och vi sitter och kollar Lord of the Rings parodi. Han har fortfarande bilt hemma kultröjan. Bara liksom bitar av gamla. Jo, jag vet. Men de har ju samlat upp så att det är liksom... De bästa som gjordes i morgonen. Vi diskuterar Lord of the Rings parodier. Ja. Vi ska kolla på The Lord of the Rings. Ja. Oh. Alvin kan bestämma sig för en skyld för ett klipp. Jag vet inte. Edvin ska bli politiker, säger han. Han vill att vi röstar på honom. Han ska ge gratis bild till Makör i skolan. Jag har jävla mycket att säga till om, fast jag är jävligt trött just nu, så jag kanske bara pratar rushen. Ja, det kanske du gör. Det kan vi kolla upp. På datorn då? Okej, lägg in på mattan. Lägg in på mattan. Vi kan städa imorgon. Vi är lite trötta, men jag är lite piggare än vad jag var förra året. Ja, jag har aldrig försökt kopiera mig. Klockan är, vad fan är den? Jag tror den är typ 8:50 eller någonting. Ja, nu säger det precis vad klockan är. Och klockan är ungefär 8:50 enligt honom. Och det kan jag bekräfta, det är ungefär sant. I och för sig. Våra kläder har torkat sedan igår, som tur är, så vi kan ha dem på oss. Okej, okay, nobody cares. Ingen bygglund att åka då då. Just late. Va? Har du några byxor? Va? Welcome to that way. All right. Okej, nu äter vi frukost. Är det gott med bröd? Är det gott med bröd? Ja. Edvin, är det gott med bröd? Vänta.
vin. Är det gott med... Ja, just det. Så, då har vi ätit frukost och vi har gjort oss redo för att gå härifrån. Vi väntar lite på när vi ska styla oss nu. Eddie har en bad hair day, så det tar lite tid. Men vi är snart redo. Kommer Edvin, han har inte en bad hair day. Jo, där har vi den. Kolla. Nu är vi på väg mot Filmörnen. 2017. Yeah, vi får se hur det går. Hoppas det. Jag har haft lite bad hair day, men det har löst sig ganska bra. Min bad hair day löser sig inte. Men det är fortfarande ett problem. Han kämpar inte lika mycket. Bilderna från förra året. Nej, just det. Nej, det har jag inte fått. Vilka bilder? De tog ju massa bilder på oss förra året när vi posade. De blev väl inget bra. Får se om de tar i år. Du var väl med på... intervju, ja. Yep. Det skulle vara kul om vi blev det igen. Kan du hoppa oss? Ja, men det är lite nervös, men man vet inte vad man ska säga. Folk kollar alltid när man går runt med kostym på stan. Jag är jätteglad när man sett Mr. Donut. Nej, va? Det är du som är glad. Du är snygg för du är tjock. Nej. Nej, men inte. Nej, du är jättesmart. Kolla Mr. Donut. Ja, nu börjar vi närma oss in Filmörning i alla fall. Lite halv sena, men det gör inget. Inget bestämt tid var där. Och vi har inte vår film först klockan 2 typ. Så det blir kul där. Nu börjar vi närma oss på riktigt. Där har ni det. Nu är den där bilen i vägen då. Men... där har vi. Anton sa att du duscha. Ja, duscha. Ja. Det är trevligt. Hyfsat fint väder också. Albin har gått framför oss hela tiden, jag vet inte varför. Han känner väl att han är ledarhanen eller något. Jag måste säga så här. Ja. Han är en dissare. Ja, lite grann. Det är fint väder. Ja, okej. Okay. Ja, nu får vi hoppas på att vi vinner. Ja, men det är inte än, vet du. Det är i natt, eller ikväll. Ja, ikväll, ja. Nu taggar vi vanlig film bara. Ja, och dricker lite kaffe. Ja, och grogg. Sådär, då är vi på arenan, eller i arenan, i bibliotekshuset. Vi ska snart gå in i arenan och kolla på film. Vi är 25 minuter sena, men jag tror inte jag gör något. Vi är här nu i alla fall. Så de skulle köpa dricka. Hur gick det med dricka? 30 spänn för 50 centiliter petflaska, du vet såhär. Helt vanlig cola. Mm. Ja, en halv liter, 30 spänn. Nej. Och där är vi kassel också. Bra, ja. Då går vi in. Filmpass 1, fast vi kom typ i mitten av det eller något. Så att vi har inte sett så mycket, men var en riktigt nice citron. Det var jävligt nice för den där. Ja, men vad fan är vi? Citronfilmen gillar jag, den var nice. Den var riktigt kul också. Den var rolig. Nej, livet ger dig citroner. Ja. Gör inte lemonad för att du kan vara allergisk. Ja, precis. Nej, och nu var det filmpass 2. Är det någon nice? Ja, vi har laxfiskarna. Fartfylld jakt efter ett butiksrån. Är det då idé att sitta lugnt i båten? Nej, vi kan gå upp och titta vad det är. Okej. Okay. Det lät Körligt. Intressant. Det här kan vara vad tror du, Anton? Va? Vad tror du då? Jag tyckte om citroner gjorde jag. Ja, men har du någon favorit som du vill rösta på än, eller? Nej, publikens pris. Nej. Vi har sett för lite, va? Ja, sett för lite, men jag längtar den här som hade 50 000 i budget. Verkar vara riktigt bra. Ja, Gröllop, ja, med Johannes Brost. Verkar vara riktigt bra. Ja, fy fan, vad taggad jag för den. Ja, nej, men det var en liten quick update. Vi får väl dra och hämta något och äta sen, och lite lätt antar jag. Får jag se lite? Mm. Kanske. Edvin gillar ju det. Vadå? Militären är här och gör något. Han har uppvisning antagligen. Lite reklam för det. Sådär, då är filmpass 2 avklarat. Och det är nu lunchpaus, klockan är 12. Så vi har tänkt gå och äta. Vad vill du ha att äta, Edvin? Jag vet inte. Det är inte thai. Nej, thai är... nej, inte thai. De snackar lol. Det Sims gör som en bra Sims-player, det är ju bara att springa iväg från motståndarna liksom, och hoppas att de följer efter. Det är det enda han gör. Liksom, så Yasuo som är, måste hålla sig på fienden hela tiden. Oh. Han kan ju inte göra det. Nej, han är ju OP för fan. Sena! Är du taggad, Arin? Du gör! Mm.
Det ska bli gott och sjuk. Anton försöker ta på ketchup. Men då gör du ja, okej. Alltså kolla vår mat, den ser riktigt nice ut. 4K på fritt. Ja. God mat. Let's eat. Nu är det snart filmfas 4. Så vi tar en liten bensträckare just nu. Och i filmpass 4 så är ödet vägar med. Det ska bli, yep, det ska bli riktigt roligt. Se vad folk tycker. Man har ju kämpat. Men det är spännande att se reaktioner. Ja, det är det. Det är verkligen, eller vad säger ni grabbar? Ja, det blir bra. Yeah. Men jag börjar bli lite nervös nu alltså. För nu är det snart dags. Jag har taggat hela dagen nu. Och det är stort att se sin film på bioduk. Även om vi såg lite grann igår med Nomaraton, så är det ändå kul. Speciellt den här. Och där har vi de står i bakgrunden. Här har vi han. Hej. Hej. Fyra. Fyra. Har ingenting med saker att göra, men okej. Pass. Pass fyra. Kanske sju. Och det är Bluetooth-brevet. Key to glory, lämna mig i fred. Hissar, ödets vägar. Ett litet ögonblick. Och kör, tror jag det ska. Ja. Var rädd om apparaten här bara. Ja. Ni kan komma fram lite så ser vi det. Ja, jag heter Alvin. Och jag har gjort ödets vägar tillsammans med dessa två. Ja, jag heter Ed, du har gjort ödets vägar. Ja, jag är Edwin Brandelid och jag hjälpte mest bakom kameran på filmen ödets vägar. Jag heter Ingeborg och jag har gjort Lämna mig i fred tillsammans med teamet som sitter här ute. Stefan Askenäs, jag har aggressiv scenskräck. Jag har gjort Körd tillsammans med Daniel Johansson som inte är här än. Jag heter Shafak Shokri och jag har gjort Brevet. Jag heter Alexandra Jonasson och jag har gjort Bluetooth och varit med och gjort Hissen. Jag heter Mona och jag har gjort Hissen tillsammans med Alexandra och Adam, men jag vet inte vart han. Ja, jag heter Erik, jag har gjort Key to Glory med den här två. Ja, jag heter Asmus och jag står bakom delar av musiken till Key to Glory. Jag heter Nils, jag står också bakom delar av musiken till Key to Glory. Varsågod och sagt det så ska vi se fram emot att se era filmer. Ja. Här kommer grabbarna. Hur var det att vara på scen då? Var det pirrigt? Eddie, hur var det att vara på scen och presentera filmen? Det är inte så mycket att säga. Vad tycker du då, Alvin? Hur var det att vara på scen och presentera filmen? Ja, det var ganska enkelt. Det var väldigt energikrävande. Där. Då har vi visat vår film. Jag är helt ensam just nu. Det är Alvin pratade med sina föräldrar tror jag. Och Alvin och Edvin och Anton gick och köpte lite dricka. Men det kändes väldigt bra faktiskt. Det känns väldigt bra. Jag själv blev förvånad för vi har pratat lite grann om att vi gillar den långa versionen bättre. Men som det ser ut nu, jag tyckte den här gjorde jobbet. Alltså, folk verkade verkligen gilla den. Jag är lite mållös fortfarande, för det här kändes större än vad Die Mine var.
Jag är lite mer nöjd också hur filmen ser ut. Så ja, jag är inte i prattillstånd nu egentligen. Jag får höra om mig senare. Ja, nu i sista kom ja, de är näst sist på nästa filmpass. Förra året vinner alltså. Jag intervjuade dig då. Nej, det blev inte. Det är riktigt. Kanske var för vi fick förra året och vi vägde med all. Kanske. Alltså jag tror att det är bara helt random egentligen. Kan vara. Jag tror att det inte liksom är någonting som de liksom bara tar för att de vet. Men de har det ens varit med en lättviktig? Ja, det har det. Det måste det väl varit. Ja, det har jag inte det. Sett det var någon. Några i början var lättvikt. Jag kan visa. Mm. Jag äter lite här. Så har jag sett film, läckat klart filmpass 5. Hur många tog du? Jag har en tredje ifall han vill ha. Nej, det är bra just nu. Men du kan ta honom om du vill. Ja, men då tar jag. Ja. Jag ser ni Alvin, han har tuggat när han skojar. Gott med macka. Ja, gott med macka. Okej, Eddie. Hur har dagen varit? Den har varit riktigt bra. Man börjar bli lite trött nu. Men ja, vad ska man säga? Ni har ju på mig. Ett pass kvar. Vi såg precis på Grönlopp och den var skitbra. Johannes Prost var med. Riktigt bra. Jag vet inte vilka filmer som är med nu. Men nej. Snart är prisutdelning. Ja, det är taggat. Ja, och så ska vi checka buffén också. Mm. Så blir det prisutdelning. Får vi se vilka som vinner. Och så, men nu har vi de här förra vinnarna som kommer på det här passet. Ja, det blir bra. Det blir bra det. Så där, då var årets filmhörnen avklarad. Och det är nu dags för prisutdelning. Vi har röstat på publikpriset. Alla fyra nu. Anton och Edvin ska dra och äta någonting. Jag och Eddie ska stanna kvar här och äta lite på regissörs buffé. Som ni kör fint heter. Och sen så ska vi lyssna på när priserna utdelas. Så får vi se om det blir något eller inte. Då lämnar jag över mikrofonen till er här. Hej allihopa! Wow, vilken ära det har varit att få titta på så många fina filmer. Det har varit så svårt att ge ut alla priser. Det är olika åldrar och vi... Kikli utan att tappa känslan för det mänskliga. I gränslandet mellan dokumentär och fiktion bjuds vi i all sin enkelhet på originella kompositioner och manusförfattarna har, med fördel för det korta formatet, format historien kring en enkel situation som samtidigt är både oväntad, komplex och rolig. Men Örnen 2017, det mest prestigefyllda priset i världen. Med fantastiska bidrag från varje tänkbar genre går årets bästa film till kanske en något ovantad genre. En samurai-actionfilm full med kvickhet och våld, formad av lera. Utomrättligt välgjord, rolig och charmig, underhållande från den första bildrutan till det bloddrypande slutet. A Samurai Story, Gottfried Erlander och Filip Herlander. Blev ingen år grabbar. Får i rad för dem. Är det andra året på raken nu? Det är bra. Ja, då är filmörnen slut för 2017. Vann ingen som syn? Nej, vi vann ju ingenting. Men vi var ju regissörerna då av Ödesvägare. Ja, det var de här var bara extra. Ja, men det här är ju bara ja. Äran, eller hur? Ja, de försökte ta våra ära. Det var vi som gjorde hela skiten. Vi vann inget. Syn. Men ja. Hallå. Jag var med och skådespelade i deras film. Ja, just det. Precis. Alltså jag och han var ju jury i smyg. Jury, vad fan menar du? Nej. Men vi gjorde ju film. Ja, men då är ju inte fan jury. Vad fan? Jo, men vi var ju båda och. Vad fan? Ja, därför var ju inte vår film. Ja, just det, för vi kunde ju inte rösta på våran. Nej, just det. Ja, vi var så inte egoistiska. Ja, precis. Det var definitivt vad som hände. Ja. Ja. Men jag får säga, det var roligt. Och göra en film och se den uppe på bioduk med massa människor. Det får vi göra om, du och jag. Ja, det får vi göra. En gammal svetsare och en el. Vad fan? Jag är inte fucking el. Nej, teknik, jag vet. Hur vågar du? Samma sak. El och teknik. El. Så där, då är vi på väg hem till, inte hem, men vi är på väg till lägenheten.
Det är jag och Edvin som är här. Eddie och Anton, de är strax i en bar. De ska ta någon liten dricka. Någon liten. Och sen så möts vi upp på i lägenheten då. Lägenheten. Och då ska vi kolla upp lite film. Ta det lugnt som igår ungefär. Så... En har ju varit på hemma kväll och köpt lite godis då. Ja just det, Edvin har köpt. Som förra året så har han köpt 2 ton godis. Fast nu är det dock i påse istället för ink. Alvin har nog redan sagt det här, men vi vann tyvärr inget. Men jag är glad ändå. Det märks att publiken gillar oss. Och jag är faktiskt ganska så nöjd med vårt bidrag. Jag är bara på till igen nästa år. Vi fick många applåder. Precis. Och jag hörde att folk började gråta i publiken. Vissa så här tjejer som bara, nej gud. Så här. De tyckte ju om den och det sa rätt. Ja, det gjorde de. Vi är ju här för du och Alvin framförallt är ju där för upplevelsen. Ja. Jag tänkte hur folk reagerar. Det är ju roligt, ja. Och så får ni utveckling att göra. Precis. Vi bryr ju om filmerna liksom. Ja, det är en underbar festival. Och vi ska försöka ställa upp i några andra om vi hittar några. Det finns ju överallt. Så ja, det är väl bara på till igen. Vi bara ska få körkort och ut och köra det. Ja, imorgon släpps filmen. Fast då är den här vloggen redan ute så att det är väl bara att tagga back in time. Det är ingen stor bit av. Ja. Så, då är vi tillbaka i lägenheten, jag och Edvin. Det är väl bara att vänta in de andra antar jag. De är så sega. Drar runt på stan och är så långsamma så att vi hinner fram hit flera mil och hela flera timmar menar jag innan de kommer hit. En halvtimme. Vad tycker vi om det? Tycker vi att det är bra att de är sega? Ja men jag tycker väl att det är gött att de får ta sig lite, ja, en liten drink då. Ja just det, ja. Ja vi får men, inte säga vad de egentligen dricker. Vi har ju sånt här också. Mm. Vi har ju 3 ton godis har 1,3. Det är nära nog. Ja, jag och Edvin bestämde oss för att börja kolla på den här gränsen. Vi fick Edia tipsat den här. Den verkar vara intressant. Det handlar om gränsen mellan Norge och Sverige under andra världskriget. Och det är väldigt intressant. Så vi ska sätta igång och kolla. Den är direkt nedtryckt i soffans hörn så långt det går. Mm. Så, ja, jag är igen. Ja, och festisen där också. Ja. Nu kör vi. Så där, då är dagen över. Vi har sett 2 filmer. Gränsen och kommissarie Speck. Båda var väldigt bra tycker jag. Speck var en bra parodifilm. Som vanlig film... Så där kanske, men den är ju gjord för att det ska vara paradis, så att det är lugnt. Ja, nu är det väl inget annat kvar, annat än att lägga oss. Vi ska med en buss imorgon. Den går 12.15, så vi tänkte gå upp lite så vi kan plocka undan och allt som behövs. Karlstad på natten är riktigt fin alltså. Speciellt det här ljuskorset. Godnatt. God has blessed you from your things. Vad är det då? Jag almost made it, son. Va? Hur lång är du, Eddie? 1,70 typ. Måste du bli 95 tror jag. Jag får höja er lite, så. Men varför tar du inte bara 170 cm i fit? Idiot. Okej, det är roligare att gissa. Nej. Vad fan håller du på med? Inget. Nej. Korta fan. Tack. Hur lång var det? 1,70. Ja. 5,6 säger jag. Du är 5,6 feet. Hey. Enjoy being treated constantly and having to chase short women. Enjoy being treated condescendingly and having to chase short women for the rest of your life. That's fucking true. That's seriously fucking true! Mm-hmm. Vi har packat och allting, städat och så. Så nu är det tomt och fint. Edvin gör i ordning och Alvin tar på sig skor och allt har redan gått ner. Så ja. Då var det här året över med filmvården då. Vi bara taggar nästa. Nej men nu taggar vi release, vi släpper den ju idag. Alltså söndag, fast den är inte uppe då. Men vi taggar ändå. Because we live in the past. Yeah. Yeah. Bra Edvin att du har bild till en vacker tröja. Mm.
Jag vill inte ha skjorta på mig då. Nej, jag förstår det. Herregud alltså. Ja, det är en del. Och då har Anton tagit sitt också. Typ. Så där, nu har vi gått av och är tillbaka i Kristinehamn igen. Och det här, våra vägar kommer skiljas åt. Ödens vägar. Hur känns det, grabbar? Det känns jävligt bra. Okej, vi frågar en och en. Anton, hur har det varit? Fan, schysst alltså. Befria kanta. Fan. Ja, Alvin. Väldigt kul. Bra upplevelse och härligt att se filmen. Ja, Edvin. Nej, inte varit min tid, va? Nej, träligt. Du får, jag får ta 100 kronor per timme för det här alltså. Men thumbs up för ett bild till en kurv. Ja.